Hejsan allihopa, Filip här och välkomna till Funkes sommarstream. Och just nu så har vi med inne Bodis René. Jajamensan, jättekul att vara här. Men det är inte bara jag utan vi har de fantastiska arvingarna. Vi är goda gubbar allihopa. Och med oss har vi också själva Charlotte Perrelli. Och hörni, som ni ser, det är ett fantastiskt gäng. Och vi kommer ses på streamen, så vi ses i juni, eller hur? Ja! Underbart, ha det bra!